Idag är jag på Grönlunds golfklubb här i Uppland, en bit utanför Uppsala. Och är redo för del 5 av Sverigeresan. Och det är en helt fantastisk morgon här på Grönlund. Klockan är snart 6 och det är 20 grader varmt och perfekta förutsättningar för en riktigt bra golfrunda. Ja, första hålet, par 4. Ungefär 340 meter. Greenen ligger bakom klipporna till vänster där framme. Det var nära birdie på ettan, men det blev ett stabilt par. Hål 2, par 5. Spännande hål, där kommer vara vatten i spel lite längre fram. Ja, det är en helt fantastisk sommarmorgon här på Grönlund. Och här har vi det ikoniska trädet mitt i fairway på hål 2. Har man spelat Grönlund då kommer man ihåg att det står ett träd här mitt i fairway. Ja, vilken skön start på rundan. Två raka par. Båda har varit nära birdie också. Nu hål 3, en lång par 4, nästan 370 meter. Det är aldrig kul med en treputt för bogey, men fortfarande bra spel tycker jag. Tack för hål 4. Par 4, 325 meter. Då är det dags för dagens första korthål. Hål 5 här, 140 meter, spelas över vattnet. Ja, det var skönt att göra par igen där på korthålet. Nu hål 6. 285 meter par 4. Blint utslag rakt upp för en kulle där, så att det är bara att smacka på och se vart bollen tar vägen. Ja, jag ligger bra här.
har väl 70-80 meter in till flaggan som ligger här mellan klipporna i ett otroligt vackert grönområde. Jag tycker det är riktigt snyggt här, en bunker, stora klippor och flaggan mitt i. Och mitt inspel blev riktigt bra. Tapping birdie. Det var riktigt skönt att göra den där birdien. Och nu är det par tre. Här inne i skogen, 150 meter. Och det är ett vattenhinder som vaktar framför greenen där. Hål 8, en par 5 som svänger in i skogen och försvinner bort. Bara 400 meter långt, men det gäller att lägga upp första slaget riktigt bra här. Ja, det var tjockt i ruffen där, så jag tänkte att jag skulle få en riktigt bra birdie-chans, men nu är det en bit kvar här för att försöka rädda par istället. Det blev en bogey där. Nu är vi snart halvvägs. Hål 9. Kort par 4. Det är nästan så att man kan nå flaggan där nere nu om jag får till en riktigt bra drive. Ja, vilken drive det blev ändå. Den ligger här. Greenkant. Och har faktiskt en igelputt härifrån. Ja, efter riktigt bra första 9 som jag avslutar med par efter en treputt, så är det dags nu att ge sig ut på sista 9. Ja, jag startade sista 9 med en bogey och lite spännande fakta är att jag gick första 9 på 40 slag och jag har faktiskt aldrig gått under 80, så att det finns en bra chans att gå under 80 för första gången om jag håller ihop spelet här på sista 9. Hål 11 är kanske banans vackraste hål. Par 4, 322 meter. Det är vattenhinder både vänster och höger och lite klipper runt green där framme. Ja, det var en riktigt bra drive, men tydligen så
Fick jag studs ner i vattnet så att jag får droppa och slå tredje slaget här. Hål 12 här, vilket otroligt vackert greenområde. Och jag kan ju passa på att säga att jag har spelat Grönlund några gånger tidigare, men jag har aldrig sett den i så här bra skick. Fairways och greenerna är ju riktigt, riktigt bra. Och här på hål 12 ville jag väl kanske lite för mycket när jag valde att gå med driver från tee, men efter lite problem på vägen ligger jag här och har en okej parchans i alla fall. Jag har börjat sista 9 med 3 raka bogeys. Jagar ju upp fler par och birdies. Här har vi par 3. Flaggan långt bak, 170 meter bort. Ja, efter ett riktigt dåligt utslag så lyckades jag chippa fram den här. Och nu är det dags att rädda par, tycker jag. Ja, dagens sista par 5. 500 meter långt, så nu är det väl dags för en riktigt bra drive här. Ja, då är jag tillbaka i matchen med 2 raka par. Hål 15, ganska lång par 4. Med en liten trädunge som vaktar fairway. Ja, det blev inget par på 15 som ni såg, men ny chans här på 16. Par 4, 340 meter. Ja, det blev väldigt snett från 10. Nu ligger jag här. Bara försöka ta mig ut ur skogen. Ja, 2 raka bogeys, så det ser inte så ljust ut att gå under 80 slag där, så det får jag ta en annan dag. Och en av de vanligaste frågorna jag får på
sociala medier är vilket handikapp jag har. Och just nu ligger jag på 10,3 handikapp. Så idag ligger jag just nu lite bättre än mitt handikapp. Ja, ett av de roligaste golfhålen jag vet är hål 17 här på Grönlund. Par 3. Brukar ligga runt 105 meter. Idag är det 95 meter till pinnen. Riktigt spännande att se vart den hamnar. Ja, då har det blivit dags att avsluta rundan här på Grönlund. Sista hålet, par 4. 360 meter upp tillbaka mot klubbhuset. Ja, efter den där driven rakt in i skogen fick jag bara knacka ut mig. Så nu krävs ett riktigt bra inspel från 140 meter här. Ja, efter en riktigt rolig runda här på Grönlund. Det är ett het morgon, det är väl redan 25 grader och klockan är 9 på morgonen. Så chippade jag fram sista inspelet där för en bogey som jag bara ska lägga i där. Ja, då har jag spelat Grönlunds golfklubb. Riktigt rolig bana, bra skick. Kan verkligen rekommendera den. Och nu när jag satt efteråt och räknade ihop dagens score såg jag att jag gick på 81 slag. 38 poäng för mig. Och 81 slag är faktiskt det lägsta som jag någonsin har gått på 18 hål. Så att ni fick se min bästa runda hittills faktiskt. Och prenumerera på kanalen så ses vi snart igen.